Bland drakar och drag queens i en ny föreställning där svenska dragartister läser sagor för barn. Så, och vi plockar ut dragshow ur nattklubben och sätter det på ett bibliotek och har istället barn som publik. Som är minst lika tuffa som en vuxen publik. Om inte tuffare, och de reagerar direkt. Så, de är snabba på det. Och är det inte en bra saga, då är det inget roligt längre. Nej, då blir det tråkigt. Musen gick på i 7 mila skog. En orm tänkte. Godis. Det här är viktigt också för att barn får se en typ av diversity. Jag tror att barn behöver olika förebilder. Sen att man visar på att man får vara precis som man vill. Det finns en stor efterfrågan på någonting som riktar sig till barn som inte håller på med stereotyper, våld, jättesnäva könsroller. Vi kom hit för att det kändes som att det fanns en möjlighet att få uppleva någonting nytt på ett nytt sätt. Det som är kul är att barn reflekterar bara över hur bra sagan är. Ja. Det är det enda de reagerar på. Ja. När vi frågar barn om den här sagostunden så säger de bara så här: ja, det var läskigt med krokodiler. De reflekterar inte över att det är en man. Det är läskigt att vara när det blir mörkt där. Men jag blev lite rädd när jag kom till det där mörkret. Och så var det inte ett spöke. Jag tyckte det var jättebra. Dels var det utvalda böcker som är lite mer breda än de vanligaste böckerna som är ganska stereotypa. Och så är det ju så lätt att leva sig in i känslorna när det är någon som berättar. Då, jag var ju lika fascinerad som barnen. Sen tror jag också det här med glitter, klä ut sig i andra kläder. Det som fascinerar många barn men som man kanske inte har så mycket av i vardagen. Det är någonting annorlunda och spännande samtidigt som det är politiskt nödvändigt. Jag tror att barn ser dragshow för vad det är. Det är lek, det är förvandling, det är glitter. Jag tror att det är vuxna som läser in en massa annat i det. För jag tänker, vad är skillnaden mellan barnteater, clowner och dragshow egentligen? Inte så mycket. Jag kan uppleva barnböcker många gånger som instängande. Så de berättar hur saker ska vara. Snarare än att berätta att saker kan vara på olika sätt. Och här lyfts ju fram olikheterna. Missa inte det här. Det här är lifetime opportunity för er alla att ta del av drag queens som läser saker.